Det är som vanligt med YouTube att gula febern härjar. Och vi tjänar inga pengar på det här klippet. Vi får inte ha några annonser och så vidare. Om ni vill stötta oss så får ni gärna skaffa lunacop.se. Där ligger exakt alla klipp osensurerade och allting. Du måste lära dig stå. Ja, hej Kjell. Jag ringer från Aftonbladet och undrar om du skulle vilja berätta en sak för mig. Roger, känner du honom? Finns ett antal. Roger Svingen, han förskingrade massor av pengar från skoterklubben, om du minns det. Nej, inte från klubben, det var från sånt. Mm, och jag skulle gärna vilja ha reda på lite information kring den händelsen. För vi har fått in tips om eventuella intressanta artiklar kring Idre. Av Emil har vi fått det. Han är bensinmacken, du vet. Ja, just det. Och då har vi fått intressanta artiklar som kommer handla om att du förskingrar och försöker prata med 15-åringar på natten, om det går bra. Gjorde han? Mm. Och du har ringt barn på natten och försöker få kontakt med dem. Kjell. Vem? Kjell. Jag. Ja. Har vi fått in information här på Aftonbladet att du skulle gjort. Men kära någon, fråga Thomas Ros på det då. Det är Roger som har berättat om att du har ringt barn. Hur fräsch känns det i trosan på det? Hur fräsch känns det? Vad sa du? Hur fräsch känns det? Jag kommer från Stockholm, vi säger sådana saker som fräscht och sånt. Ja, det är ju fruktansvärda anklagelser. Det kan jag åka dit för. Hur länge har du känt förtals, Roger? Han sålde ju ledkort åt oss inom sånt. Mm. Och det var de som han försvann med runt 80 000, tror jag det var. Som han drog in i en konkurs då. Vad gick de här korten ut på? Ledavgifter för skoteråkare. Vad var det för typ av led som man kunde leda in sig själv på? Om man får vara lite rolig. Ja, men vi har ju alltså skoterledsystem här uppe. Där man betalar för att få nyttja. Och hur mycket förlorade du i den affären? Jag har inte förlorat någonting. Har du vunnit någonting på den affären? Alltså jag har ju ingenting med det att göra mer än att jag jobbar inom sånt ideellt. Snöskoterområdet norra Dalarna säljer ledkort genom ett antal återförsäljare. Varav han var en via sin butik Gränsbua. Vad kostade ett ledkort? Ja, vad det kostade då, det kommer inte jag ihåg. Men det kunde ha rört sig om runt 1000 kronor eller 800 eller sånt där. Det är några år sedan. Det kan du ta med polisen, för den anmälan ligger hos dem. Ja, men det är bättre. Eller låg hos dem. Jag vill gå direkt till pudens kärna och prata om vilka skoterintäkter vi ska prata om här nu. Ja, men det har jag berättat för dig nu. Ja, nu ska vi prata om de här 15-åriga barnen som... Vilka ska det vara då? Mm. Det var barn som Roger i samband med att han förskingrade de här pengarna av skoter. Så han sålde också barnkort. Och det var alltså en typ av kort som han gav till så att de kunde få teståka barn. En idiot. Buppa till like-button där nere så blir vi glada. Jag blev helt chockad när jag fick reda på det faktiskt. Jag blev förvånad själv när jag sa det, för att det låter så sjukt när man säger det. Men det är sant. Han har sålt den här typen av kort. Du har ju en medarbetare på ett tidning som heter Thomas Ros. Ja, han pratar med dagligen. Ja. Ja, om du kan prata med Thomas får du bekräfta vem jag är. Mm.
Och då skulle han och jag jobbat på Falukurin en gång i tiden. Falukurinen, sa du det? Ja. Ja. Jag vet att du har han kan ha bekräftat att det här som Roger slänger ur sig nu, det är kränkande. Ja, för han sa att det var din idé att börja sälja de här korten. Ja, men fy fan. Han har sagt att vilket du är en svin. Ja, han har sagt att du är en, och han har gått ut med det på sin hemsida. Ja, det skulle inte förvåna mig, för han var ju inte riktigt klok. Nej, vad kan man vara om man håller på och säljer den här typen av prova på-kort? Nej, så är det ju. Helt klart så är det så. Jag ska säga det att bara mellan dig och mig, Per, är det värsta jag vet. Och hade jag fått ta den här, hade jag tagit tasken på honom. Håller med dig fullständigt. Så vad tycker du som har lärt känna honom här nu och haft mycket kontakt? Jag har aldrig lärt känna honom mer än att han har sålt åt oss. Du har däremot inte det? Nej, inte mer än att han har varit försäljare åt oss. Ja, för det är det han sitter och skriver, att du var med i hans grupp där. Han hade en speciell grupp där han hade män som pratade om att de ville pussa på barn och sånt. Det är säkert en hämnd för att vi polisanmälde honom för förskingring. Mm. Och nu säger han att du tycker om att nojsa och gulla med barn och så titta på Björnes magasin från 80-talet. Då. Så det är skrattretande. Det är helt sinnessjukt. Ja, det är helt sinnessjukt. Nej, vi måste gå till botten med den här historien när du, Snigel och Hugo och alla de här, utan för att det här kan vi inte ha. Nej, det ska inte finnas sånt här överhuvudtaget. Om det nu är sant, jag vet ju inte om du har gjort det här eller inte, då är det ju någonting. Nej, jag kan ju bara ta dem som det är, och det är att det är inte sant. Ja. Och jag ska kontakta polislena här nere imorgon om detta. Och jag vill ha ditt namn och telefonnummer, och det får du skicka till mig så hon kontaktar dig. Det kommer jag absolut göra. Tack så mycket för att jag fick prata om det, om den här hemska händelsen. Men skicka det på mess åt mig nu. Jag gör det. Då får jag ta med henne imorgon. Ja. Hon vet också exakt vem jag är. Ska jag knäcka hon käften också, på honom om jag får ta på honom? Jag skulle slå honom på käften om jag fick tag i henne. Ja, gör gärna det, och en för mig. Ja. Jag gör det. Ha en riktigt fin kväll nu. Nu käftar vi på. Ja, detsamma, men det var inget roligt att höra det här. Det här ska vi fixa. Vi ska dra ner hans hemsida. Han ska inte få säga sådana här saker om det, så det blir munkabel. Det blir käft! Vad har han för hemsida då? Va? Vad har han för hemsida då? Eurocop.nu. Vad sa du? Eurocop.nu. Okej. Mm. Ha det bra, tjej! Men skicka ditt namn och nummer. Ja, jag gör det. Ha det bra. Bra. Tack. Hej. Eurocop.nu.